och välkomna till Valsurr denna tisdag då Socialdemokraterna har lagt fram sitt valmanifest. Jan Björklund har lärt oss ordet ditteliduttan och Fredrik Reinfeldt debatterar duckface. Välkommen säger jag till mina två gäster idag. Martin Rolinski, musiker, tidigare i BVO. Ja, ny platta på gång. Ny platta på gång och håller på med alla möjliga typer av produktioner och allt möjligt nu. Spännande. Men vi hinner inte prata om det. Nej, vi tar det sen. Ja. Kanske hinner vi, vem vet. Tobias Johansson, tidigare i Paradise Hotel. Ja. Nu med bloggare och mångsysslare, kan ja, man säga så. Precis. Ja. Martin, hur följer du valspurten? Ganska dåligt. Mycket sämre än vad jag skulle vilja egentligen. Jag har lite för mycket jobb. Men jag hinner läsa lite artiklar och gjort lite barometrar och såna här saker. Men jag tänkte börja råplugga lite nu innan man ska förtidsrösta som jag blir tvungen du att göra. Du gör det? Mm, jag måste göra det. Mm. Tobias, har du röstat? Jag har inte röstat än, men jag ska också rösta såklart. Väldigt bra. En som i alla fall tycker att det är kul med valspurt, verkar det som. Ska kolla här nu, Stefan Löfven. Titta på de här bilderna. Det ser ut som att han försöker hålla en han bra takt. Han kämpar på här. Men det här är väl från igår? Det var från igår. Och pappadans kallar Jack Werner. Det är Metro sociala medieredaktör som har lagt upp det här klippet. Spontan kommentar, Martin Rolinski, ja, du som är dansman. Det är inte en hand, det är en fot och det är två händer. Så att det där ser ut som att det är lovande att kunna vara lite... Kanske lite, kan få vara med dig på något hörn. Absolut, han kan lätt vara trummis med en puka om jag ska köra live. Hörrni, såg ni Aftonbladets partiledardebatt igår? Lite granna, men inte tillräckligt mycket för att jag ska kunna säga att jag har koll på den. Nej, Tobias? Jag missade den helt. Det gjorde även Jimmy Åkesson, Sverigedemokraternas partiledare. Han sov sig igenom jämställdhetsdebatten. Däremot så hade Fredrik Reinfeldt en del att säga i detta ämne. Vi ska höra hur det lät. Vi har haft en kraftig ökning i sysselsättning. Vi har mer än 50% kvinnor som heltidsarbetar. Och gradvis så lägger det tryck på män att ta större ansvar hemma. Men jag vill hålla med Stefan Löfven att efter de har lekt med Lego så skaffar de sig mobiltelefoner och då gör tjejerna duckface och killarna stumface. Så att det är alldeles uppenbart att vi inte riktigt når fram och att det förstärks också från yngre år uppåt. Duckface alltså. Fredrik, innan du går upp i den här debatten vi pratar, då måste du säga duckface. LOL är så ute nu av duckface. Vad är det för någonting? Skit i det. Säg bara duckface. Men Tobias, jag har ju tjuvkikat lite på din blogg. Ja. Du gör en del duckface på dina läppar. Ja, jag ser lite ut så nu efter alla de här operationerna. Så är det ju liksom att det står ut ändå. Men är detta en fråga för jämställdhetsdebatten? Det är väldigt konstigt att ta upp det på det viset då, att det bara skulle vara tjejer som gör det. Eftersom att tydligen några killar gör det också. Ja. Jag tycker att det är väldigt konstigt vinkel överlag faktiskt. Men det är väl det Fi bygger hela sin valplattform på, har jag fått för mig. Så att aha, absolut. Du tänker så. Ja. Nej. Nej. Nej, men ärligt talat, är det här, hur tror du man kommer fram? Har de en rådgivare som säger, eller är det någonting han kommer på spontant här, Fredrik Reinfeldt, att han ska prata om? I så fall var han nervös. Rådgivningen som jag tror han fick att han skulle säga, det kändes väldigt malplacerat och konstigt när 90% av de här men inte förstår. Någon som förstår inte varför han säger det i det sammanhanget. Så det kan bli lite svårt att slänga sig med så här ungdomliga, eller? Nej, men det blir så konstigt. Framförallt i en sån kontext, en väldigt viktig debatt. Alla debatter är viktiga i det här fallet. Men ursäkta, men vad menar du med det? Ja. Duckface, stumpface, vad har det att göra med hur mycket man är hemma med barnen eller vad det är för löneskillnader? Det hade man velat höra lite mer om. Ja, så det är lite, däremot så Jimmy han somnar. Roliga med Jimmy är att så fort någon säger någonting till honom så måste han säga ordet Fredrik Reinfeldt 4 gånger i en mening. Jag vet inte om någon har tänkt på det. Så är jag. Han är men om man kan YouTube eller om någon sätter upp ett klipp med när Fredrik Reinfeldt eller när Jimmy ska prata, då är det alltså Fredrik Reinfeldt var tredje mening. Bra tips till vidare valsurr där, Martin. Det är definitivt. Hur många gånger har Jimmy Åkesson sagt Fredrik Reinfeldt under alla hans intervjuer? Jag vill ha ett svar på den frågan. Det tar vi reda på, tycker jag. Men hörni, skolan tillsammans med jobben är ju två av de viktigaste frågorna i den här valspurten, i det här valet. Och ditt gamla program, Paradise Hotel, har ju i veckan just skolvecka. Just det. Igår stod ämnet geografi på schemat och då såg det ut så här. Till vänster, i alla fall på det. Den kartan vi hade idag. Det gick inte så jävla bra för att jag kan helt ärligt säga att jag suger rakt igenom på detta. Jag pissfits länder. Egypten, där. Madagaskar, där. Mexiko, Tyskland, där. Brasilien, där. Ja. Argentina, Kazakistan. The greatest country in the world, där. Jag trodde det skulle vara lite svårare frågor, men
de kanske hade varit för svåra att svara på för de andra deltagarna. Vänta. Var ligger Italien? Italien ligger som skon. Den här klacken där. Den? Eller? Nej, där ligger Italien. Shit. Fan, kan vi inte veta Tyskland helt seriöst? Den ser så skev ut, den här kartan. Rumänien var väl... Var inte det här? Nej, Rumänien är Europa. Jag var definitivt ledaren under geografiprovet. Ylva stod helt förvirrad och visste knappt var Tyskland står. Och trodde att Rumänien ligger i Asien. What the fuck? De som samarbetade i kriget, det var Italien, Frankrike och Sovjetunionen, tror jag. Tyskland åkte väl igenom Frankrike i kriget för att komma till Polen. Det är bara synd att de inte har ritat ut så geografiskt rätt, känns det som. Det här är ju... Jag hade önskat att det var en kamera på dig under det här inslaget. Ja, det är ju fantastisk tv det här. Mm. Det är bara att gratulera Paradise Hotel för att återigen ha gjort en fantastisk casting. Mm. Och det här är ju ett stycke tv-historia, tycker jag. Mm. Men vi ska säga också att det blev faktiskt ganska mycket reaktioner på Twitter och sociala medier under och efter det här programmet igår. Och det var väldigt mycket hoppas att Jan Björklund ser det här och det här är bilden av en skola i kris och så vidare. Mm. Vad säger du, Tobias? Alltså jag kan ju tycka också att det är ju väldigt klippt programmet och vi är ju, alltså man är ju, jag har ju varit där själv och man är ju där lite för att göra tv också. Mm. Såklart. Jag vet inte om den här Ylva är så dum så hon tror att Italien faktiskt är Sverige. Men i så fall så är det ju jättefinsamt. Mm. Men jag tror också att det är lite skådespeleri. Mm. Man får lite roliga reaktioner om man är lite dum i tv liksom. Mm. Jag tror du har rätt i det, Tobias. Jag tror att det är ju ett sätt att göra ett underhållande program. Nu får man faktiskt inte komma ifrån. Sen så Jag tycker det är dumt att stå och bedöma om någon är korkad eller inte korkad under de förutsättningarna, men det var ju lite humoristiskt när man började prata om kriget. Ja, och nu blev det ju ändå någon slags inlaga i skoldebatten här i slutskede. Jag tycker så här, det är bra om Björklund ser det här, men nu tycker jag det är så konstigt när man bara lägger allting på att det är han som är ansvarig för det, för jag anser ju att du kommer ju inte lära människor bättre var Sverige ligger bara för att du ger dem lappar när de kommer för sent till skolan. Utan, pratar du ordningsregler nu? Ja, eller? Jag pratar ordningsregler och det, ja, jag kan väl förstå intentionerna. Eller ordningsbetyg, ska vi säga. Ja, men det är inte de som gör att människor inte vet var Sverige ligger. Nej. Det är inte de som vet att vi fallerar i skolan. Det beror på att vi inte värderar lärarna till det de är värda. Mm. Det beror på att vi inte förstår att skolan idag ska bygga på kreativitet när du har ett annat samhälle och en annan arbetsmarknad. Mm. Det tycker jag man missar i debatten fullständigt. Det är bara en vidrig pajkastning så fort man pratar skolfrågor. Mm. Och man inser inte någonstans att det är lärarna det handlar om och inte deras agenda för att de ska bli omvalda. Mm. Så den debatten tycker jag är lite äcklig faktiskt. Vi ska säga också till försvar här att deltagarna var två som prickade, hade alla rätt också. Ja, precis. Men Tobias, vad är det med Paradise Hotel som gör att vi blir så oerhört berörda? Eller att det berör oss så? Alltså jag tror ju också, det är väl mycket att vi är ju oss själva. Man är ju sig själv när man är där. Och då visar man ju upp en liksom verklighet av hur Sverige ser ut på ett vis. Men sen är det ju extremt utvalda människor. Mm. Så man kan ju inte tänka att så här, alla som går i skolan inte vet var Sverige ligger. Liksom. Nej. Utan det är ju... Det är väl en viss typ av människor som får vara med i det här. Och det är väl de... Då är det ju ganska lätt att klippa ihop när man gör så här. Och det är väldigt mycket filminspelning. Och det är väldigt, alltså det är lång tid man är där. Mm. Så att det är klart man kan klippa ihop det väldigt roligt. Mm. Ja, det blev ju. Är man sig själv, tänker jag? Eller är det som så här att du, vissa i alla fall, kanske inte alla ger sig här något att bli lite dumma i huvudet så tillvida att men nu ska det vara spelregler, nu ska det vara bra tv och så man beter sig på ett sätt som man kanske inte gör annars? Eller tror du verkligen att alla som är i programmet är genuin sig själva? Jag tror också att väldigt många är väldigt unga så att man, alltså, då vet jag inte riktigt om man vågar vara sig själv helt ut. Nej, utan jag tror att man kan bli väldigt styrt. Man lyssnar nog på produktionen, folket känns det som. Ja. Hörrni, från en dokusåpa till en annan. Idag, ganska exakt precis nu faktiskt, så börjar Miljöpartiet att sända sin dokusåpa. Där vi i sista valspurten nu framöver kommer att få följa Åsa Romson och Gustav Fridolin, de två språkrörerna bakom kulisserna. Låt oss se ett prov på detta. Ger den ryska statsledningen sin makt. Nej, men det här är trams. Det här handlar om att vi måste bestycka Gotland. Så bra ut. Mitt viktigaste råd inför andra halvlek. Ställ regeringen till svars. Ja.
Igår kunde vi valsur se Gustav Fridolin svepa en sån här ice bucket hink över sitt huvud. Idag sveper han öl. Ska ni kolla på det här? Nej. Jag ser nog hellre på Paradise Hotel faktiskt. Varför nej? Därför att det är ingen rolig TV. Och därför att jag varför inte, det? Det är väl kul att se han dricka öl. För mig blir... nej, men det här är ju inte en dokusåpa för mig, det är ju dokumentär. För att jag är ganska säker på att det är ganska hårt styrt. Att de lyfter fram saker på rätt sätt. Var sänds det här? Vad är syftet med det? På deras webb. På deras egna webb, då är du definitivt ingen dokusåpa. Då är du ju en dokumentär om Miljöpartiet. Men kan inte det vara ganska smart sätt? Jo, men det är det. Kanske det är... framförallt yngre tittare, tänker jag. Eller väljare. Ja, det beror på om man vill ha väljare som faktiskt röstar för det partiet står för, eller bara för att man verkar som ett ganska härligt parti. Jag tycker att de går ganska in på att vara lite härliga och gröna och vilja miljön väl. Och sen så vet man inte riktigt de här små detaljerna som faktiskt finns bakom. Det är ju, jag tror att det som är intressant är att se hur saker och ting, hur man kommer fram till vissa beslut, hur man tänker. Det är väl den biten jag skulle kunna tycka lite intressant. Men kan inte det komma här kanske då? Ja, men det skulle kunna vara en fördel som skulle kunna gagna partiet. Men du, vad i Åsa Romsons liv, Martin, skulle du vilja få en inblick i? Det är väldigt få ställen alltså, det är jag ska vara helt ärlig. Det man är nyfiken på såklart, det är ju vad är det egentligen politikerna står för? Det vill säga hur heliga är de och vad är de någonstans i sina åsikter. Det kommer aldrig komma fram, för att den lilla, jag menar, jag var på väg i taxi hit och berättade att jag skulle vara med på det här programmet. Oj, vilket politikerförakt det finns. Och det är väldigt tydligt, och det finns vissa partier som verkligen seglar på det. Och jag tror att det beror på att vi någonstans inte riktigt litar på politikernas intentioner. Nej. Och den hade varit lite intressant att få vara en fluga på väggen i vissa möten och få höra hur man egentligen tänker. Hörrni, nu ska det bli musik i Valsurd. Roligt, va? Vi, precis som sommarplågorna kommer när det är sommar, så dyker det upp en massa vallåtar när det börjar dra ihop sig mot riksdagsval. Och konstigt nog, av en outgrundlig anledning, så tycker partierna att det är värt att lägga massa pengar och massa energi på att ge ut de här vallåtarna. Men hur bra är de egentligen? Välkommen Anders Nunstedt. Tack. Expressens musikredaktör ska nu tillsammans med oss här lyssna igenom några av de här låtarna. Partiledar musikidol. Ja, men typ. Lite så är det ju. Fantastiskt. Eller hur? Har du röstat, Anders? Nej, det har jag inte hunnit göra än. Nu pratade vi inte idol här, utan vi pratade om vad det är riksdagsval här om ett par veckor. Jaha, det är det ni pysslar med. Ja, det pysslar vi med här. Ja. Nej, men det tycker jag man sparar till valdagen om man kan. Klä sig fint. Ceremonin. Ja, härligt. Hörrni, nu kör vi igång tycker jag. Och vi börjar med, jag tror det är Moderaterna, va? Vi lyssnar. Ja! Alla behövs. Ja, vad säger du Nunstedt? Vi börjar med dig. Är det bra det här? Nej, det är inte särskilt bra det här. Du tycker inte det? Jag är i chock. Men det är väldigt luddigt textmässigt. Liksom. Det är ett budskap alla kan ställa sig bakom egentligen. Det säger ingenting. Det är bara sådär, flyter ovanpå. Du skulle vilja ha lite mer bang, boom, bort med försvaret. Och liksom det låter som en mellolåt för 15 år sedan också. Ja. Så där vi bara lyssna på. Tobias, om du skulle sätta getingar på den här? Ja, alltså det skulle nog inte få så många. Jag är inte riktigt så här disco sväng till politik, jag vet inte. Men ja, det är ju en rolig idé i alla fall. Nu ser jag hur många getingar blir det på den här? Den här är väl en rätt klockren etta. Det är ju ett producentteam som har jobbat med Dabas och liksom har den här lite så här, du var inte helt Fredrik Reinfeldts favorit. Precis. Och det skulle kunna vara roligt om det var kitschigt. Men nu känns det bara som ganska ålderdomligt. Moderaterna på nu kan få till en hit här. Liksom. Kom igen nu. Vem är det som sjunger? Det lät som någon, jag kände igen rösten. Eller någon som dataröst lät nästan som. Det är ingen känd sångerska. Det kan vara någon demo-tjej som du har koll på. Liksom. Vi tar reda på detta och så kör vi nästa låt tycker jag. Det är Centern. Och den låten. Hemskt
på det sättet att den bara klistrar sig fast i hjärnan. Anders, ja, nu... hur ska jag få bort den? Ja, det känns ju som en sån här lantmännen reklam som alltså den är säkert supereffektiv. Och det kan vara sin förklaring att låtskrivarna återigen, det är jättebra att jag har slagit i munnen faktiskt. Du kräks i munnen. Nej men det åh gud, varför gör man så här? Vad är syftet med det? Finns det någon som funderar på oj, ska jag rösta på Center? Jag vet inte vad de står för, men när jag ser den här videon som är så fantastisk och adore. Vad är det som dansar? Är det bönor eller korv? Vad är det för någonting? Ja. Vad har ni? Potatis? Det är en potatis och en böna kanske. Ja. Vad härligt. Det är alltså Fredrik Kempe som har skrivit den här låten, tror du eller ej. Han kommer ut som centerpartist. Han kommer ut som centerpartist. Ja, nej, men alltså, jag tror mig jag kommer dissa Fredrik Sten. Åh, vad jag kommer reta honom för det här. Men varför gör du det här? Ja, det är återigen, här har vi liksom dansbandsslager. Mm. Visst, snart har vi ett helt startfält ju. Ja. Låt oss vandra vidare i denna fantastiska musikaliska allé. Vi kör Miljöpartiet. Mm. Låt oss höra denna. Hur ska vi se något hoppfullt igen? Är detta en video som är? När ska vi le mot framtiden? Som har gjort videon. Är det det, Anders? Nej, jag har ingen bakgrundsinformation alls på den här. Däremot så, känns det ju väldigt Miljöpartiet. Min älskade svärmor var med och grundade Miljöpartiet i Växjö en gång i tiden. Innan dess så sjöng hon in på sån här Stoppa kärnkraften-skivorna. Det är liksom rakt nedstigande led från de här protestvisernas 70-tal. Det här. Jag vet inte, rätt in i deras målgrupp, men inga nya röster på det här, tror jag. Nej, den här skärmbakgrundsvideon kanske inte heller var så där fantastisk. Men låten då, Martin, hur bra? Jag har aldrig riktigt förstått syftet med att man ska göra såna här typer av låtar. Vi har faktiskt fått förfrågningar back in the days och var aldrig i närheten av att ens vilja göra något sånt. Jag förstår inte riktigt vad syftet med det är, på vilket sätt det här ska hjälpa, för att det blir ju lätt bara pajigt, ärligt talat. Mm. Politik är extremt svårt att göra en bra låt på, en text på överhuvudtaget. Man säger ofta att det är att vänstersidan oftast har roligare låtar, men det beror inte på att de är politiskt förankrade för Socialdemokraterna eller Vänsterpartiet. Det beror oftast på att de bygger på en väldigt human ideologi som egentligen alla partier ställer sig bakom. Så att börja säga partilåtar blir ju bara konstigt. Men en som ändå har gjort mycket politisk musik är Mikael Wiehe. Ja. Han tillsammans med omsusade kartellensångaren Sebbe Stax, får vi väl säga, släppte igår också en vallåt. Vi lyssnar på den. Don't shoot the motherfucking messenger. Och vilka är ni? Fucking auktoriteten i en bluff som sett en dyr kostym på verkligheten. Duckat upp värmningen av planeten. De har totalt glömt bort arbetarnas rättigheter. Vilken demokrati oss ni skiter i. Ni polariserar till land min pappa sliter i. Er tid är förbi, inget vara för evigt. Gör en Filippa i september. Säg hej då till Fredrik. Hej då till Fredrik. Hej då till Fredrik. Vi är inte skit. Ja, vi är inte skit. En Filippa i september och säg hej då till Fredrik. Ja, det är Moderaternas låt det här alltså. Eller hur? Ja, det är väl vänsterrörelse. Ja, men just den där raden känns ju en smula hjärtlös kanske, att blanda in statsministerns privatliv i det hela. Annars är det ju en väldigt tydlig låt. Den pekar inte ut vilka man ska rösta på, men andra sidan så pekar den vilka man inte ska rösta på. Så att det, man kan väl ana vilka de vill att man ska rösta på. Det kan man? Tobias, vad säger du? Är det här någonting du går igång på? Nej, jag tycker nog att det är lite roligare med de här lite klatschigare låtarna i så fall, om jag ska behöva lyssna på någonting av det här. Men nej, jag tror inte att det här ger några röster. Jag hoppas inte i alla fall. Getingar, Anders, på den här. Ja, men jag tycker den är helt okej. Det är väl två getingar. Liksom. Det är en ganska bra skriven låt.
ändå. Det är Kord som har skrivit den här, som har jobbat med Timbuktu, och man hör det så här bra flow. Och det här är i alla fall en låt. Ja, men det är liksom citat, sångare. Det är i alla fall en låt. Ja, jag är ledsen Fredrik, men jag måste kämpa, jag måste säga det. Alltså det gör ett och rakt igenom, och så får vi åtminstone en tvåa på det här, skulle i mitt tycke. Sen så här har man i alla fall tydliga åsikter, sen så precis som du säger Anders, man kan ju hålla med dem eller inte i vissa fall när det gäller vissa angrepp och sånt där, men det är i alla fall en låt. Hörrni, nu ska jag inte hålla er på halster längre. Jag förstår att alla undrar. Igår i Valsur så utmanade jag Filippa Reinfeldt, Stockholms landstingsråd, i Ice Bucket Challenge, just. Vi har fått ett svar från Expressens valscen i Sergels torg. Oj då, här ser vi. Var det skönt? Tror ni Filippa gör det här? Tror ni hon gör det? Ja. Gör det bara, känner jag. Ja. Spontant. Mm. Just do it. Ja, men vi kollar då. Det har ju vi kollar vad Filippa svarar. Det är stil, verkligen. Du tackar nej. Varför gjorde du det? Jo, jag tyckte jag skulle vara lite mer aktsam om vattnet just nu, så att jag valde istället att sätta in lite pengar till rent vatten, till människor i behov av rent vatten i Niger. Och det kändes som en rätt satsning, prioritering att göra just nu. Kunde inte göra både och? Det kanske jag kunde, men jag hade ingen hårfön med mig just då, och blött vatten över håret kändes inte så lämpligt mitt i brinnande valrörelse. Asch, inte kan man gå med blött hår i brinnande valrörelse. Nej, det går ju inte. Nya tag, Malin. Men det har ju blivit lite roligt med det här, för det gör ju för sjukdomen ALS. Ja, men det är ju jättemycket pengar. Vilket är jättebra, men det är lite bisarra YouTube-klipp när folk inte riktigt fattar att det är en sjukdom, och folk gör det här och skriker ALS, ALS. Och så, nej, men det är lite. Hörrni, Martin Rolinski, Tobias Johansson, Anders Nunstedt, väldigt glada att ni ville komma hit och surra val med oss idag. Imorgon ses vi från Expressens direktsända partiledardebatt, då med Mona Sahlin, Maria Wetterstrand och Ulf Adelsson i panelen. Det vill ni inte missa. Ditt eller duttan, säger vi. Hej! Somna inte nu, Jimmy.